på er. Jag hoppas att ni mår bra. Nu tänker ni säkert så här, alltså förlåt Nathalie, men du sa att du inte hade tid med YouTube. Och det enda du gör är att leverera YouTube-videos hela tiden. Men saken är så här att min sambo har börjat jobba i Göteborg igen. Innan var han liksom ibland i Göteborg och så ibland var han hemma. Nu har han börjat på ett nytt projekt, så nu är han i Göteborg i 3 veckor. Vilket gör att när jag inte har så många hundar så har jag tid att filma. Så det blir en unboxing-video idag. Jag har haft 200 idag. Messi och Smilla. Vi har haft, jag ljuger väl om jag säger att vi har haft jättemysiga promenader. För vädret har ju verkligen varit skit idag. Jag dricker te ur en av favoritmuggarna. Vilket ni säkert förstår. För det är vår lilla älskade Bonzo. Har den här bilden i en superstor tavla precis över vår säng. Älskar den bilden. Idag är det onsdag. Jag tror jag filmade i måndag senast. Och jag får ju fasiken upp videorna samma dag som jag filmar. Så idag när ni ser den här videon, tror jag, vi får se om jag hinner få upp den, men jag tror jag får det. Så ska jag på en arbetsintervju och Ghost flyttar idag. Det är så här, idag är det rätt mycket som händer. Men som sagt, Ghost flyttar, han är såld. Så idag åker han. Men jag har gjort en video för att jag vet att Ghost har varit en favorit för många av er. Så jag känner att jag vill att ni ska få ett fint avslut. Så det kommer komma en video med Ghost. Och som sagt, arbetsintervju idag. Jag ska på arbetsintervju för vad som kanske blir min 6:e hund. Vilket jag själv känner är såhär, herregud Nathalie, hur ska du orka? Ja, det är mycket. Alltså, jobba som hundrastare är typ det bästa jag någonsin har gjort. Jag är ute och går väldigt mycket. Men skulle man ha 6 hundar samma dag, då är jag ute 7 timmar typ. Så att det hade varit väldigt mycket. Men vi får se helt enkelt. Jag tror det kommer gå jättebra att jag får den här hunden. Jag hoppas det. För att då har jag 4 hundar som är regelbundet nästan varje dag i veckan, alltså måndag till fredag, vilket är det jag är ute efter. En av de här hundarna kommer sluta i slutet av mars, början på april, vilket jag är jätteledsen över. Men då kommer jag i alla fall ha liksom kontinuerligt hela tiden och det ska bli skitkul. Så att nu vet ni lite vad som händer i mitt liv, för jag misstänker typ att inte alla av er läser min blogg. Jättedåligt av er, ni borde verkligen göra det. För min blogg är så bra. Och jag är typ den enda som bloggar fortfarande. Men ska vi gå in på unboxing-videon. Så jag har 2 paket att packa upp. Det första är det här. Och jag har inte köpt de här växterna. Jag har fått dem. Vilket är insane. Jag kan säga att det här var, alltså jag har räddat de växterna som är här i. För att Johnny fick en jäkla, alltså Johnny och jag, vi bor ju, det skiljer 1 kvadratmeter på våra lägenheter. Och han är ju som jag, han har många väldigt stora växter också. Och han bara, nej nu har jag fått en flipp här hemma. Jag bara, vadå? Nej nu slänger jag allt. Jag bara, nej det får du inte göra. Så han frågade, vill du ha de här? Och då sa jag, men jag kan inte ta emot dem gratis. Han bara, tar du dem inte så slänger jag dem. Och jag menar, jag är ingen plant murderer. Det är klart jag räddar dem. Så att vi ska få se vad som är här i. Men det var otroligt snällt av Johnny att fråga. Men jag tycker ju så här, fråga innan man slänger i alla fall. Det är ju jättedumt att slänga, alltså växter som till exempel inte har ohyra och liknande. Så vi ska se vad som är här i. Oj, ska vi se. Jag brukade missa en tejpbit naturligtvis. Och jag vill bara säga det. Tina, min chaufför, var och hämtade de här igår åt mig hos Johnny. För hon jobbar i Göteborg. Så att han packade inte in dem. Alltså de är bra inpackade. Men han var lite orolig att ni skulle tycka typ att det inte är bra inpackat. Men de har åkt bil. De har inte skickats på posten eller något sånt där. Så att ja, jag vill bara göra en liten disclaimer om det så alla vet. Alltså, oh my god. Alltså ser ni hur många det är? Alltså det här är ju gullrankor. Jag köpte ju gullis av Johnny i somras. Och så när han sa jag kommer slänga, alltså ursäkta mig, han tänkte slänga det här.
det här. Jag bara, nej det gör du inte. Oh my god, de ser jättefina. Alltså det är sjukt. Vi ska se här, jag vet inte exakt hur han har packat dem. Ah, de sitter fast i någonting här. Ah, vad bra. Alltså Johnny, du, åh. Jag gillar ju människor som packar så att jag inte behöver hålla på och klippa och grejer. De är liksom i en påse här med lite fuktigt vatten. Ska se. Oh shit, alltså det här är, ja men alltså, jag finner inte ord. Jag finner inte ord. Alltså kolla här. Grejen är den, jag kommer nog inte behålla alla de här. Jag har ju som sagt gullist, planen är att samplantera. Men det är så, jag tror det är 8 styckna. Alltså det är jättemånga. Det här är det minsta bladet. Alltså det är sjukt. Hur är detta det minsta? Alltså det är helt otroligt. Det är helt otroligt. Och Johnny bara, de är inte så stora. Man bara, alltså snälla. Är du dum eller? Oh my god. Och det jag har märkt med gullis, det är ju att nu är de här är klippta, de behöver rota och så. Men när de börjar få blad igen, de bladen är ju lite mindre, men de är fortfarande stora. Så att liksom att få ett sån här stort blad som stickling, det kommer ju göra att du hoppar över flera månader. Alltså om du får en liten stickling och ska låta den klättra. Det här är liksom helt otroligt. Och jag har ju blivit helt besatt av Epipennum. Alltså många tänker såhär, gullranka, det är så jäkla tråkigt, det är så vanligt, bla bla bla. Alltså nej, hur kan du tycka att det här är tråkigt? Alltså jag bara, nej, de är ju helt magiska. Och de här kan ju alltså få splits i bladen, precis som en monstera, om de får klättra. Så att, alltså de kan bli jättefina. Jag kan inte ens fatta att jag har fått det här. Oh my god, här har vi en som är lite trasig. Men liksom, alltså att man bara, vad är jag? Nej men det är, oh shit alltså, jag vet inte vad jag ska säga. Alltså Johnny, tack så jättemycket. Och det är så kul också, just för att gullis var verkligen det som väckte mitt intresse för Epipennum. Jag har ju sett att bladen kan bli stora, men jag har ju aldrig sett det in real life. Och när man ser de här in real life, då blir man ju så, alltså förstår ni, kolla, det här bladet är som mitt huvud. Alltså det är helt sjukt. Oh my god. Och här har vi det sista bladet. Alltså kolla. Men jag vet inte vad jag ska säga. Jag är otroligt, otroligt tacksam. Jag kommer som sagt inte behålla alla, för jag tror det är, oh my god, min matte. Det är 7 styckna. Det skulle varit 8, men Tina snodde det topcutting. Alltså snälla. Och så jag skulle vara snäll och betala henne pengar för att hon åkte och hämta, och så snor hon liksom en stickling av mig. Men jag har 7 styckna. Som sagt, jag kommer ju inte behålla alla de här. Så är ni sugna, så håll koll på min Instagram. Dock ska jag se till att de får rött och grejer innan. Så jag kommer inte skicka på typ en månad, om det skulle vara så. Men är ni sugna, så får ni hålla koll. För jag lägger ut på stories när jag ser liksom att rött och allt har kommit. Och jag ska ju som sagt samplantera. Men jag kan inte ha hur mycket gullranker som helst där hemma. Jag har ju min Hawaiian, jag har 3 Marble Queens, sen har jag alla mina Syndaptus. Alltså det blir lite too much. Det handlar inte om att jag liksom tar och så bara säljer vidare, utan först måste jag se så att det rotar sig. För skulle det vara så att vissa kanske får rotröta eller någonting, då har ju jag reserver. Men alltså vilken bukett. Alltså jag som ändå är florist, om jag gifter mig. Aj, superfin. Sen har vi faktiskt en till. Måste dricka lite te bara, så att we're keeping the energy up här. Det här var också helt sjukt, den här. Det var så att Samuel la upp i Crazy Plant Paris att han hade jättemycket han behövde bli av med.
Och så skrev han att han hade Plomani. Och för er som inte vet, eller den heter inte Plomani. För Gustav har ju som sagt sagt, är det två in så är det aj. Så den heter Plomani aj. Men jag säger Plomani, men så att alla vet att jag vet vad det egentligen heter. Men han la upp att han hade Plomani aj. Och jag bara, oh my god. För att jag ska visa er vad som har hänt med min Plomani. Och jag vill inte ha några elaka kommentarer. För att det här, jag mår skit av detta. Det här är alltså min favoritväxt där hemma. Av alla mina växter så är det Plomani som är min lilla bebis. Så jag mår jättedåligt över detta. Men jag ska visa er. Så när jag fick min Plomani i ett byte med Matilda så mådde den toppen. Den växte, den fick en massa fina blad. Så kom hösten. Och jag kan ingenting om Plomani. Jag har googlat väldigt mycket men det är svårt att hitta information om dem. Men så hände det här. Alltså som ni kan se så är bladet förstört. Det här var det största blad jag fått. Jag har även detta bladet. Men som ni kan se så är det också trasigt. Så att något var ju fel. Jag tittade rötterna. Rötterna var jättefina. Och hon har ju den här fina liksom lådan. Jag har bra koll på om det är fuktigt i jorden eller inte. Och jag var skitledsen. För att som sagt det här är min favoritväxt. Jag älskar den här växten. Den får bli hur stor den vill. Liksom, det är min bebis. Och när det här hände, först blev det ju två blad, då tog jag bort dem. Men när det här stora också blev, då kände, alltså man känner sig misslyckad, man blir väldigt ledsen. Men så visade jag bild för Samuel och han sa det, alltså de behöver väldigt mycket ljus på vintern och hösten. De har ju väldigt tunna blad. Och växter som har väldigt tunna blad är ju känsligare. Och det visste inte jag. Så att den fick för lite ljus. Det är därför detta har hänt. Men då vet jag ju i framtiden liksom att när hösten kommer då behöver jag kanske flytta den från fönstret. För det kanske blåser lite för kallt. Samt ge den verkligen en växtlampa. Kanske en egen växtlampa. Så att jag lärde mig den hårda läxan. Men som sagt rötterna och det ser ju bra ut på den. Så att jag har kvar den. Jag hoppas liksom att nu när våren kommer att den kommer tillbaka. Men naturligtvis är jag jätteledsen för att den var så fin. Och jag liksom gick så här, bara, alltså som man gör, ni förstår vad jag menar. Men Samuel bara, du får en av mig. Och jag bara, ursäkta? Han bara, ja, jag vill att du ska lyckas så att du får en av mig. Så han har skickat den helt gratis. Jag har inte betalt för frakten, inte packning, ingenting. Och jag har ju valt att ge dem, jag har ju valt att ge dem lite reklam här i själva videon som ni har sett. Det är ingenting som de har frågat efter utan jag känner att det är det minsta jag kan göra när de är så snälla och ger mig växter. Så att det är klart att jag vill ge någonting tillbaka. Dock är det ju lite dramatiskt idag för den har fått en ordentlig smäll. Så vi ska se hur innehållet ser ut. Jag hoppas allting har gått bra. Och det här, alltså smällen är ju inte liksom Samuels fel på något sätt. Utan det är ju posten helt enkelt. Och det här är typ, alltså jag skickar extremt mycket paket. Och det är sällan som att jag får trasiga paket liksom. Det är väldigt sällan. Det är ju sånt som kan hända. Men förhoppningsvis som sagt så har det gått bra här inne. Vi får helt enkelt se. Gud jag är lite nervös faktiskt. Nu kommer Little Drama Queen fram här. Vi ska se om jag kan få upp det bara. Oh, det satt ordentligt. Han har även inkluderat heatpack. Som fortfarande är varmt. Ni kan se den här. Så här är det packat. Så det ser jättefint ut. Jag tror som sagt inte att växterna har tagit någon skada. Och herregud, han skickar jättemycket, jag tror det är klistermärken eller? Alltså hur mycket som helst. Han tycker väl att jag behöver lite mer grönt här hemma, herregud här var det ännu mer. Då ska vi se, jag har fått en bonusväxt också, men vi tar den sist. Oh my god, jag kan se nu att smällen var vid krukan, så att bladen borde inte... var skadade.
Det var ännu mer klistermärke. Ja, han har sin information här, gulle. Hoppas ni kan se. Då ska vi se. Oh, jag är alltid så här lite nervös. Som man blir. Det är ju som julafton. Det här är ju för sig bättre än julafton. För på julafton fick inte jag några växter. Men det är ju det som jag säger. Alltså det är svårt att få tag på de växterna vi vill ha. Ofta är det så att vi bor med familjemedlemmar som inte alls har vårt intresse. Så de förstår inte riktigt vad de ska leta efter. Jag tror jag kan... Oj, oj, oj. Ser ni? Gud, jag glömmer av att kolla ifall ni ser det jag ser. Men det är så här, jag hatar folk som glor in i viewfindern hela tiden. Och viewfindern är den lilla skärmen som jag kollar i. Men samtidigt måste man göra det för att se att man är i fokus och grejer. Så att det blir lite upp på det. Men jag hoppas ni ser. Och så ska vi inte söla. Jag behöver klippa upp här. Oh my god, vilka blad. Nej, hur gör jag det här? Jag vill ju inte klippa i bladen. Oh my god. Alltså. Oh my god, jag får inte börja gråta nu. För... jag sminkar mig. Liksom jag har inte tid att sminka om mig till min arbetsintervju. Men alltså vad skoj. Hur fasiken kan man bara ge bort det här? Alltså vet ni. Här har vi ju något litet som är lite dött. Men alltså det spelar ju absolut ingen roll. Alltså jag. Som sagt jag fick ju panik. När jag såg vad som hände med min Plomani. Så jag började googla. För jag tänkte att jag måste köpa en ny. Jag behöver en reserv. De ligger på, alltså två blad ligger på 1000 spänn. 1000 spänn och han gav det här till mig. Alltså skojar ni? Det är så här. Alltså I can't fucking cry. Och jag ska sluta svära. My god. Alltså jag hoppas verkligen att det kommer fram hur tacksam jag är. Jag sitter verkligen här och kämpar för att I can't cry. Jag har inte tid att sminka om mig. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är så här. Det är så himla snällt gjort. För att Samuel och jag, vi har inte pratat jättemycket. Vi har pratat om lite här och lite där liksom. Men det är inte så att vi har jättemycket kontakt. Så att det gör mig så rörd när människor liksom vill göra någon glad som de egentligen inte känner. Det är det som gör mig så emotional för att jag tycker det krävs, alltså för mig krävs det väldigt lite för att få mig glad. Det gör det ju, men just liksom att någon, för jag tänker han hade ju kunnat sälja den här och få jättemycket pengar. Men han liksom valde att ge den till mig istället. För han visste hur mycket det skulle betyda för mig. Så att ja, jag är så otroligt, otroligt tacksam. Jag vet faktiskt inte vad jag ska säga. För den var så mycket finare än alltså vad jag hade förväntat mig. Det är helt... Och jag känner ju i krukan liksom att den är lite tillplattad. Men jag tror inte det är någon fara. Jag hinner inte tyvärr kolla rotsystemet. Vi har ju en tillväxt att öppna. Men jag tror att rotsystemet kommer vara jättefint. Han sa att han skulle skicka med en bonus. Och jag tror typ alla har lärt sig efter att jag höll på att kasta Andy. För att Matilda sa inte att hon skickade med lite bonusar. Så att Andy höll ju faktiskt på att åka i soporna. Och det hade varit hemskt om det hade hänt. Så jag tror det är bra. Fast det är ju lite så här, när man skickar bonusar. Jag önskar ju att personen inte berättar för mig vad det är de skickar med. Utan bara, du får en liten bonus. Det gör det ju lite roligare. Dock hade jag aldrig hört talas om den här växten. Och jag vill bara säga också. Jag sa till honom. Nej, nej, nej. Skicka inte med något mer. Det räcker, det räcker. Men då hade han redan packat det. Så att ja, det var därför den här kom med. Vi ska se. Oj. Kolla här. Alltså, what?
Vi ska se, han skrev vad det var för någonting. För ni, alltså, jag... Men, jag bara, är den barricaded? What? Vänta, nu ska vi se. Jag ska se vad han skrev att den heter. Han skrev att det här är en epiprenum amplissimum aria vergata. Alltså jag har ingen aning om vad det är för växt. Jag har aldrig hört talas om den tidigare. Men det är så här, alltså hur sutt att bara skicka med en bonusväxt så. När jag redan har fått en växt. Alltså, it's too freaking much for my heart. Men jag är så jäkla glad. Jag är så glad, jag är så tacksam. Jag är superpeppad på YouTube för att ni är helt freaking amazing. Alltså, ni vet ju hur man liksom ger mig en ego boost. Inte för att jag behöver någon mer. Men nej, men alltså det är helt plötsligt liksom så bara kommentarerna strömmar in. Ni likar som galningar. Liksom visningarna kanske inte blir de bästa när jag bara slänger ut en massa videos, men alltså det skiter jag i för att jag tycker det här är jättekul och jag känner att ni som verkligen gillar mina videos, ni kommer kolla på dem, ni kommer se det här och tack så jättemycket. Jag ska inte hålla på så här i varenda video jag gör nu, men jag vill verkligen att ni ska veta att jag verkligen uppskattar det och jag tar mig tiden och svarar alla som kommenterar för att jag vet, alltså jag är själv sån här, om jag följer en person då kommer jag likea, jag kommer kommentera typ varenda bild. För att jag känner såhär, varför ska jag annars följa personen om inte jag vill visa liksom hur mycket och hur bra jag tycker personen är. Men jag vet inte, folk kanske är blyga eller, I don't know. Men ni är freaking amazing, tack så jättemycket verkligen. Det är så här, ja men det värmer mitt hjärta, det gör mig jätteglad att ni är så glada liksom att jag tar mig tiden att göra mina videos och att ni vill vara med och kolla på dem. Och jag blir ju peppad för att ni blir peppade, så sitter vi alla och bara, woo! Ja, det märks att jag är hyper, va? Alltså jag är så glad. Men nu måste jag stänga ner för att det är som sagt, Go ska flytta. Jag behöver skriva ut kontrakt ifall det blir en ny vovve jag ska ta ut. Så att ja, jag hoppas verkligen att ni tyckte om den här videon. Ni vet vad ni ska göra. Glöm inte att subscriba till min YouTube-kanal. Ni kan även klicka på en liten bell icon, som man säger på engelska. Alltså en liten klocka. Klickar ni på klockan så får ni en notis när jag lägger upp någonting. Det är ju inget måste egentligen, men ibland kan det vara så att YouTube ghostar en så att man inte ens syns i flöden och liknande. Så det kan vara bra att klicka på den. Speciellt nu när jag inte har något schema, utan nu pluppar det ut videos till höger och vänster. Gilla gärna den här videon om ni tyckte att den var bra och lämna jättegärna en kommentar. Typ överrös killarna med kärlek för att de är helt insane. Och jag är så jäkla tacksam och lyckligt lottad som har så fina... Alltså vänner, för det är ju så jag ser folk jag pratar med. Jag ser ju folk som mina vänner liksom. Så att ja, jag känner mig extremt... Jag brukar säga så här. Jag är inte rik när det kommer till pengar. Men jag är fasiken rik när det kommer till vänner. Och det är inte alla som kan säga det. Men jag är verkligen så lycklig över att jag är faktiskt en av dem som kan säga det. Så tusen tack. Ha det jättebra nu. Så ses vi i nästa video.